Planet Blå City då! Jag har stått här och filmat och min cykel stod där vid den muren och någon har snott den medan jag har stått här och filmat. Det är helt sjukt. Detta var ju den stördaste starten på dagen på riktigt länge och dessutom är det en så här ganska hektisk dag med en massa grejer som ska klaffa. Då känns det inte som att en stulen cykel får plats i det schemat. Men nu ska vi i alla fall träffa det företaget som, detta är för övrigt första mötet idag av många känns det som. Men nu ska vi träffa det här företaget som sköt så här tidtagningen på maran. Nu kommer han och där är Simon också. Den här dagen kommer förmodligen gå till historien som den märkligaste dagen hittills. Nu under det här mötet så är vi på väg så här kolla lite vad som ska hända och sådär. Och på vägen. Det är min cykel. Ja, det var ju, får man ändå säga, var en jävla flyt på den här dagen. Det är handbollsvecka här nere på stranden, därför det är så jäkla mycket folk. Så jag tror Lilo ska vara här någonstans. Hej, har du sett Lilo? Kolla han killen där. Och han killen där. Gör det bra idag? Ja. Började i skolan med noll skit. Är det sant? Ja. Vilken skola kom ni ifrån? Rydebäcksskolan. Gött snack! Jag är glad och överraskad över det. Alltså, fan alltså. Vad det är lika bra att man kan dra ner på stranden. Ja. Alltså, bara, en meter på foten. Ja, det är en annorlunda upplevelse. Men nu blåser det så mycket så nu drar vi ner till kontoret. Eller bort till kontoret. Nu är vi tillbaka på kontoret. Och det roliga är att jag har tjatat på David jättelänge att jag vill ha en kontorshund. Och äntligen! David ville höra värsta historien. Kör! Vet du vad som händer idag? Nej. Jag ställer cykeln nere vid... Men det är osannolikt. Som sagt, den här dagen är ju rätt späckad. Nu är det bara direkt vidare till nästa möte. Jäklar vad ljus det. Shit, här var det. Hallå. Här var det många människor man kände. Vad är det? Vad är detta? Ska ni repa eller? Nej, det är inte så. Så ligger det. Tja! Hej! Möte med det Tivoli. Det kan man ju undra vad det är för någonting som är på gång för spännande. Men från det ena till det andra, nu en snabb lunchdate med ingen mindre än... Johanna såklart. Men jag tror jag skippar filmningen idag för att jag vill ju inte bli utskälld igen. Jag filmade lite i alla fall. Tack för en mysig lunch. Nu ska jag vidare upp till Elgiganten och filma. Fast med butikschef där. Det kommer bli jättekul. Hej då. Nu är jag som sagt på väg upp till Elganten. För att Elganten är ju sponsorer till Helsingborg Marathon. Och under tiden när vi var uppe på den här expon för Göteborgsvarvet så hade vi en tävling tillsammans med Elganten. Alltså Elganten här i Helsingborg. Där vinnaren då kunde vinna en sån här GoPro Hero 5.
Och då tänkte vi att så här, det är inte mer än rätt att då Jonas ska få lov att vara den som utannonserar vinnaren i en videohälsning. Så det är det jag ska upp och filma nu. Där är han! Hej! Det är bra, hur är det med dig? Det är bara fint. Jag finns att höra prata om den här TV:n här bak. Syns inte hur bra den är, men det är helt galet. Så, snabb filmning med Jonas. En så kallad one take. Ja, det gick riktigt bra. Han satte den direkt. Så nu är det bara tillbaka till... Blir det kontoret eller? Nej, jag måste nog hem. Nu har jag jobbat lite till. Och nu är det dags för dagens höjdpunkt. Alltså jag är så himla peppad. För Lillo har nu då under, vad är det, 16 veckor? 15 veckor har hon gått i så här, typ musikskola. De är så här rockband där de har lärt sig spela typ bas, gitarr, keyboard, trummor va? Och nu är det konsert, så det är så här avslutning. Och jag, alltså jag är så så himla kul. Han ska köra. Nu är det dags. Alltså jag är så spänd. Frida och Lars är med också. Hur känns det? Känns det nu så här skönt att du bara, åh, nu är det över? Åh, nu är det över, ja. Så, alltså, fattar du hur mycket, alltså min mage bara, nu är det på kommer så. Så jäkla grymt, alltså. Ja, jag är så, jag hälsar nu, jag bara, alltså jag är så här pirrig liksom, för jag är så jäkla imponerad. Ja! Ja! Äta glass! Alltså jag är så sjukt imponerad av Lillo. Alltså hon var så duktig och att hon så här vågar gå upp och ställa sig där på scenen och spela alla de här instrumenten. Är grymt imponerad. Så nu ska vi åka hem och fira med lite glass med Lars och Frida. Kolla här vad jag såg när jag stod och klippte dagens avsnitt. Hundra prenumeranter. Alltså tack så jättemycket till alla som prenumererade. Det är ju så himla kul. Nästa avsnitt ska jag fira det. Och jag vet precis vad jag ska göra. Och grabbar, ni på stranden. Det var ju lite grann ni som så här, fick då poppa upp till 100. Så tack så jättemycket.